med båt och vinna på. Tidigare var det att de bara i mulla in kappa var det att vinna på dörren och var det vinst. Det är inte på den där att du fick vinna i vinna kettor i jula. Så skivs och så det är en kärn i oss här. És ott van a passzisten érdesen boldog névnapot. Most sokan irigykednek rá, kedves Bálint, hogy hívek, hogy ilyen lelkes